Brandman. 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 Klar. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mat. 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 Tandläkare. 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 Dun. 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 Godis. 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 Moster. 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 Ny. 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 Tacka. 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 Brandman. Brandman. Klar. Klar. Kolla på. Kolla på. Mat. Mat. Tandläkare. Tandläkare. Dun. Dun. Godis. Godis. Moster. Moster. Ny. Ny. Tacka. Tacka. Blåsa. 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 Djur. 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 Lära. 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 Får. Får. Får.
Får. Ung. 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 Sitta. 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 Prata. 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 Fläsk. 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 Falla. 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 Klassrum. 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 Blåsa. Blåsa. Djur. Djur. Lära. Lära. Får. Får. Ung. Ung. Sitta. Sitta. Prata. Prata. Fläsk. Fläsk. Falla. Falla. Klassrum. Klassrum. Läsa. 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 Glädje. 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 Post. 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 Svår. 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 Brun. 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 Borsta. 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 Stå. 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 Grå. Grå.
Gråa. Gråa. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Mage. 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 Läsa. Läsa. Glädje. Glädje. Post. Post. Svår. Svår. Brun. Brun. Borsta. Borsta. Stå. Stå. Grå. Grå. Ha sönder. Ha sönder. Mage. Mage. Tallrik. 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 Håll. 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 Sätta. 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 Blåsigt. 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 Sax. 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 Fot. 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 Axel. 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 Hemlighet. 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 Gul. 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 Skrika. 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 Tallrik. Tallrik. Håll. Håll. Sätta.
sätta blåsigt blåsigt sax sax fot fot axel axel hemlighet hemlighet gul gul skrika skrika blomma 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 stor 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 fröken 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 mun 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 öga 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 nu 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 gammal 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 skratt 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 sköldpadda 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 både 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 blomma blomma stor stor fröken fröken mun mun öga öga nu nu gammal gammal skratt skratt sköldpadda sköldpadda både både
Torr. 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 Söt. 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 Kläder. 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 Kör. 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 Baka. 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 Tidigt. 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 Delfin. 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 Polis. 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 Kust. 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 Följ. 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 Torr. Torr. Söt. Söt. Kläder. Kläder. Kör. Kör. Baka. Baka. Tidigt. Tidigt. Delfin. Delfin. Polis. Polis. Kust. Kust. Följ. Följ. Våt. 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 Gaffel. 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 Get. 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 Björn. Björn. Björn.
Björn. Ge. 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 Elefant. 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 Gå. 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 Hatt. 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 Inbjudan. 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 Familj. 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 Våt. Våt. Gaffel. Gaffel. Get. Get. Björn. Björn. Ge. Ge. Elefant. Elefant. Gå. Gå. Hatt. Hatt. Inbjudan. Inbjudan. Familj. Familj. Göra. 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 Simma. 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 Bära. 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 Häst. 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 Avsluta. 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 Strumpor. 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 Hitta. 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 Igen. Igen.
igen, igen, punkt, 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 orm, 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 göra, göra, simma, simma, bära, bära, häst, häst, avsluta, avsluta, strumpor, strumpor, hitta, hitta, igen, igen, punkt, punkt, orm, orm, levande, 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 varm, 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 frukost, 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 fattig, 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 fånga, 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 mänsklig, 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 rök, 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 enorm, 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 resten, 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 promenad, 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 levande, levande, varm, varm, frukost,
Frukost. Fattig. Fattig. Fånga. Fånga. Mänsklig. Mänsklig. Rök. Rök. Enorm. Enorm. Resten. Resten. Promenad. Promenad. Skog. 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 Dotter. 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 Mor. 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 Slips. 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 Dörr. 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 Stol. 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 Kropp. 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 Skal. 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 Säga. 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 Döda. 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 Skog. Skog. Dotter. Dotter. Mor. Mor. Slips. Slips. Dörr. Dörr. Stol. Stol. Kropp. Kropp. Skal. Skal. Säga. Säga. Döda. Döda.
Lektion. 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 Arg. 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 Springa. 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 Sjunga. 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 Arm. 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 Plocka. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Cykel. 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 Lektion. Lektion. Arg. Arg. Springa. Springa. Sjunga. Sjunga. Arm. Arm. Plocka. Plocka. Koka upp. Koka upp. Skaffa sig. Skaffa sig. Stanna kvar. Stanna kvar. Cykel. Cykel. Chef. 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 Så. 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 Samla. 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 Bra. Bra. Bra.
Bra. Par. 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 Tryck. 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 Penna. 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 Måla. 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 Vild. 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 Rena. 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 Chef. Chef. Su. Su. Samla. Samla. Bra. Bra. Par. Par. Tryck. Tryck. Penna. Penna. Måla. Måla. Vild. Vild. Rena. Rena. Vakt. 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 Studerande. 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 Muskel. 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 Bomba. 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 Fabrik. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Sur. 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 Groda. Groda.
Groda. Groda. Lärare. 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 Baseball. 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 Vakt. Vakt. Studerande. Studerande. Muskel. Muskel. Bomba. Bomba. Fabrik. Fabrik. Gifta sig. Gifta sig. Sur. Sur. Groda. Groda. Lärare. Lärare. Baseball. Baseball. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fråga. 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 Ha. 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 Passera. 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 Törstig. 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 Vänta. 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 Minne. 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 Tjock. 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 Öra. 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 Armbåge. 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 Ring upp. Ring upp. Fråga. Fråga. Ha.
ha, passera, passera, törstig, törstig, vänta, vänta. Minne. Minne. Tjock. Tjock. Öra. Öra. Armbåge. Armbåge. Examen. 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 Besök. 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 Myra, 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 myra. Anteckningsbok, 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 anteckningsbok. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Kort. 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 Mus. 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 Dal. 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 Betala. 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 Ringa. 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 Examen. Examen. Besök. Besök. Myra. Myra. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Lära sig. Lära sig. Kort. Kort. Mus. Mus. Dal. Dal. Betala. Betala. Ringa. Ringa.
Ledsen. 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 Komma. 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 Tå. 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 Lim. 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 Färsk. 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 Smutsig. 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 Oroa. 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 Lögn. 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 Hata. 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 Meddelande. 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 Ledsen. Ledsen. Komma. Komma. Tå. Tå. Lim. Lim. Färsk. Färsk. Smutsig. Smutsig. Oroa. Oroa. Lögn. Lögn. Hata. Hata. Meddelande. Meddelande. Räkna. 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 Botten. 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 Kniv. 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 Fotboll. Fotboll. Fotboll.
Fotboll. Lätt. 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 Hacka. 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 Bröd. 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 Sova. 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 Skrivbord. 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 Mjölk. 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 Räkna. Räkna. Botten. Botten. Kniv. Kniv. Fotboll. Fotboll. Lätt. Lätt. Hacka. Hacka. Bröd. Bröd. Sova. Sova. Skrivbord. Skrivbord. Mjölk. Mjölk. Bakåt. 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 Fängelse. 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 Blod. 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 Ben. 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 Trädgård. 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 Tärningar. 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 Lejon. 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 Volleyboll. Volleyboll.
Volleyball. Volleyball. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Hjälte. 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 Bakåt. Bakåt. Fängelse. Fängelse. Blod. Blod. Ben. Ben. Trädgård. Trädgård. Tärningar. Tärningar. Lejon. Lejon. Volleyboll. Volleyboll. Tvärs över. Tvärs över. Hjälte. Hjälte. Flytta. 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 Kontanter. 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 Smörgås. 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 Dryck. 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 Låna. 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 Dålig. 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 Efter. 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 Byxor. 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 Resa. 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 Bära. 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 Flytta. Flytta. Kontanter. Kontanter. Smörgås.
Smörgås. Dryck. Dryck. Låna. Låna. Dålig. Dålig. Efter. Efter. Byxor. Byxor. Resa. Resa. Bära. Bära. Knä. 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 Farfar. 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 Tand. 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 Förlåt. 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 Mot. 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 Snabbt. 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 Mygga. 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 Lyssna. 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 Nötkött. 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 Mycket. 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 Knä. Knä. Farfar. Farfar. Tand. Tand. Förlåt. Förlåt. Mot. Mot. Snabbt. Snabbt. Mygga. Mygga. Lyssna. Lyssna. Nötkött. Nötkött. Mycket. Mycket.
mynt, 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 fylla, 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 fylla. Sylt, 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 stark, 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 stark. Linjal, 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 leende, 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 leende. Växla, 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 gym, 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 gym. Ut, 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 ut. Hungrig, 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 hungrig. Mynt, mynt, fylla, fylla, sylt, sylt, stark, stark. Linjal, linjal, leende, leende, växla, växla, gym, gym. Ut, ut, hungrig, hungrig, peppar, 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 peppar. Anka, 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 anka. Dra, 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 dra. B, B, B,
B. Rädsla. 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 Ton. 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 Ansikte. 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 Bröst. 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 Räv. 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 Väska. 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 Peppar. Peppar. Anka. Anka. Dra. Dra. B. B. Rädsla. Rädsla. Ton. Ton. Ansikte. Ansikte. Bröst. Bröst. Räv. Räv. Väska. Väska. Hud. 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 Skriva. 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 Målning. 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 Lilla. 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 Förmögenhet. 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 Tå. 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 Bok. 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 Se. Se.
Se. Se. Studie. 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 Frånvarande. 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 Hud. Hud. Skriva. Skriva. Målning. Målning. Lilla. Lilla. Förmögenhet. Förmögenhet. Tå. Tå. Bok. Bok. Se. Se. Studie. Studie. Frånvarande. Frånvarande. Växa. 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 Jobb. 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 Anlända. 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 Färg. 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 Middag. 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 Vän. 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 Golv. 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 Närvarande. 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 Ensam. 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 Prova. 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 Växa. Växa. Jobb. Jobb. Anlända.
Anlända. Färg. Färg. Middag. Middag. Vän. Vän. Golv. Golv. Närvarande. Närvarande. Ensam. Ensam. Prova. Prova. Skede. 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 Katt. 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 Kärlek. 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 Låg. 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 Hoppa. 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 Äpple. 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 Stövlar. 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 Ljuv. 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 Måltid. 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 Köpa. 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 Skede. Skede. Katt. Katt. Kärlek. Kärlek. Låg. Låg. Hoppa. Hoppa. Äpple. Äpple. Stövlar. Stövlar. Ljuv. Ljuv. Måltid. Måltid. Köpa. Köpa.
Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Lång. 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 Nacke. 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 Hoppas. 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 Kock. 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 Näsa. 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 Kyckling. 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 Sväng. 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 Kök. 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 Kall. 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 Har på sig. Har på sig. Lång. Lång. Nacke. Nacke. Hoppas. Hoppas. Kock. Kock. Näsa. Näsa. Kyckling. Kyckling. Sväng. Sväng. Kök. Kök. Kall. Kall. Tror. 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 Kjol. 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 Tillbaka. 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 Häftigt. Häftigt. Häftigt.
Häftigt. Ön. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Sjuksköterska. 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 Behöver. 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 Flyga. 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 Suddgummi. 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 Tror. Tror. Kjol. Kjol. Tillbaka. Tillbaka. Häftigt. Häftigt. Ön. Ön. Använda sig av. Använda sig av. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Behöver. Behöver. Flyga. Flyga. Suddgummi. Suddgummi. Ful. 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 Av. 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 Läsa. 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 Bild. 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 I. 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 Spela. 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 Älskling. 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 Tala. Tala.
Tala. Tala. Mode. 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 Steka. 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 Ful. Ful. Av. Av. Läsa. Läsa. Bild. Bild. I. I. Spela. Spela. Älskling. Älskling. Tala. Tala. Modig. Modig. Steka. Steka. Jacka. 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 Svag. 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 Vatten. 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 Ägg. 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 Läkare. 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 Sluta. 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 Kvinna. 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 Gruta. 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 Beröm. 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 Sälja. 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 Jacka. Jacka. Svag. Svag. Vatten.
Vatten. Ägg. Ägg. Läkare. Läkare. Sluta. Sluta. Kvinna. Kvinna. Gruta. Gruta. Beröm. Beröm. Sälja. Sälja. Byta. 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 Snabb. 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 Bakom. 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 Innan. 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 Runda. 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 Göra. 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 Ursäkt. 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 Stolthet. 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 Tumme. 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 Dröm. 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 Byta. Byta. Snabb. Snabb. Bakom. Bakom. Innan. Innan. Runda. Runda. Göra. Göra. Ursäkt. Ursäkt. Stolthet. Stolthet. Tumme. Tumme. Dröm. Dröm.
Leva. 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 Väder. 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 Potatis. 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 Äta. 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 Sjuk. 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 Svart. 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 Mormor. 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 Galen. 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 Runt. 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 Seger. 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 Leva. Leva. Väder. Väder. Potatis. Potatis. Äta. Äta. Sjuk. Sjuk. Svart. Svart. Mormor. Mormor. Galen. Galen. Runt. Runt. Seger. Seger. Höger. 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 Rösta. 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 Vegetabiliska. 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 Dö. Dö. Dö.
Dö. Barberar. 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 Hög. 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 Blå. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Vilja. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Höger. Höger. Rösta. Rösta. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Dö. Dö. Barberar. Barberar. Hög. Hög. Blå. Blå. Ha kvar. Ha kvar. Vilja. Vilja. Känna till. Känna till. Långsam. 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 Ärta. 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 Fjäril. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Gråta. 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 Billig. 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 Farbror. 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 Brorsan. Brorsan.
Brorson. Brorson. Kanin. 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 Förstå. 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 Långsam. Långsam. Äta. Äta. Fjäril. Fjäril. Tycka om. Tycka om. Gråta. Gråta. Billig. Billig. Farbror. Farbror. Brorsan. Brorsan. Kanin. Kanin. Förstå. Förstå. Steg. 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 Tvätta. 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 Bro. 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 Grön. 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 Skicka. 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 Hund. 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 Hål. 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 Tillsammans. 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 Go. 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 På. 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 Steg. Steg. Tvätta. Tvätta. Bro.
bro, grön, grön, skicka, skicka, hund, hund, hål, hål, tillsammans, tillsammans, gå, gå, på, på, socker, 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 kontrollera, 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 schema, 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 hård, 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 ris, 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 skjorta, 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 gris, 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 bra, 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 dyr, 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 njut av, njut av, njut av, njut av, socker, socker, kontrollera, kontrollera, schema, schema, hård, hård, ris, ris, skjorta, skjorta, gris, gris, bra, bra, dyr, dyr, njut av, njut av,
Färra. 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 Jaga. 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 Träffa. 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 Ner. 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 Dansa. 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 Hjälp. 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 Små. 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 Drake. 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 Klocka. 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 Fisk. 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 Skära. Skära. Jaga. Jaga. Träffa. Träffa. Ner. Ner. Dansa. Dansa. Hjälp. Hjälp. Små. Små. Drake. Drake. Klocka. Klocka. Fisk. Fisk.